låtar med tänkvärda texter tycker jag. Det är det faktiskt. Mm. Både barn och vuxna. Vi vill försöka låta lite som Beatles fast alla ska förstå våra texter. Allting behöver inte vara så jävla gulligt. Nej. Och snyggt. Liksom. Hur ofta hör man inte folk som, alltså vuxna människor som inte vill öppna munnen och sjunga. Nej. För de säger sådär att de inte kan. Ja. Men det är ju bara för att de har fått för sig att man måste sjunga fint. Ja, och duktigt. Det måste man ju verkligen inte. Nej. Så fulsång, det är en mission. Barnen som inte liksom har lärt sig något kulturelitbeteende. Nej, precis. De liksom kan bara springa runt eller titta upp i taket. Fast det behöver inte betyda att det inte är närvaro. Det tycker jag är...